Hej allihop! Jag tänkte kommentera försvarsdebatten som har blossat upp i Sverige i och med Rysslands agerande i Ukraina och kommentera lite på de andra partiernas så kallade försvarspolitik och även på medias bevakning, eller kanske man ska säga icke-bevakning, av Sverigedemokraternas försvarspolitik. Vi kan börja med att titta på hur de olika partierna i riksdagen har prioriterat statens budget när det gäller försvarspolitiken. Detta görs kanske bäst genom att först jämföra oppositionens satsningar på försvaret jämfört med Alliansregeringen. Den här bilden visar statens budget gällande försvaret för år 2014. Som ni kan se är en kolumn regeringens förslag och de fyra högra kolumnerna visar Socialdemokraternas, Miljöpartiets, Sverigedemokraternas respektive Vänsterpartiets budgetförslag för försvaret. För innevarande år, alltså 2014, kan vi alltså se att Socialdemokraterna la noll kronor extra jämfört med regeringen. De satsade alltså inte en enda krona mer på Sveriges försvar. Miljöpartiet valde att minska försvarets anslag med 1,6 miljarder kronor. Samtidigt som Vänsterpartiet valde att minska försvarets anslag med drygt 1 miljard kronor. Vi i Sverigedemokraterna gjorde raka motsatsen. Vi höjde anslagen med hela 3 miljarder kronor. Alltså en 6-procentig ökning för detta år. Tittar vi på året 2013 såg det ut så här. År 2012 går mönstret igen. Här lade SD en miljard extra efter korrigering medan MP och V sin vana trogen drar ner kraftigt. Samtidigt som Socialdemokraterna snällt accepterar regeringsnivå nivå och tillför noll kronor. År 2011 kommer inte som någon överraskning heller. Här har SVMP ett gemensamt förslag om att minska försvaret med två miljarder kronor medan SD vill öka med en miljard. Ser man till SDs budget som vi lade i höstas, vill vi alltså höja försvarets anslag med hela 24 miljarder kronor under fyraåriga budgetperioden. Som ett led i att så småningom återinföra värnplikten. SD är alltså det enda parti som budgeterat för kraftiga investeringar i försvaret. Har regeringen sin tur då satsat på försvaret? Nej, inte det heller. Detta är en tabell från Totalförsvarets forskningsinstitut. Den visar försvarsutgifterna i dollar med hänsyn tagen till inflation mellan åren 2006 till 2012. Under perioden ser vi alltså att försvarsanslagen minskat i reella termer. Detta är alltså vad alliansen åstadkommit. Men tyvärr räcker inte det. Denna bild kommer återigen från Totalförsvarets forskningsinstitut i februari 2014 och visar tre saker. Den översta blå linjen visar försvarsanslagen efter korrigering för inflation. Men för att det ska bli rättvisande måste man vara medveten om att försvarsmaterial ökar i pris snabbare än andra varor, vilket försvarsmakten påpekat flera gånger för regeringen. I genomsnitt ökar priserna 3,5% utöver vanlig inflation. Tar man även hänsyn till detta har försvarsanslagen urholkats i enlighet med vad den övre röda linjen visar. Som ni ser sträcker sig grafen från 1990 till 2009. och Försvarsanslagen har i reella termer minskat kraftigt. Både under socialdemokratiska regeringar, som ju var stödda av vänstern och Miljöpartiet, och under alliansregeringen. Av detta kan man dra några enkla slutsatser om sjuklövens så kallade satsningar. Att det inte varit några satsningar, att det istället varit idel nedskärningar. Vad vi de senaste dagarna dock har fått bevittna är en kavalkad av försvarsvänliga uttal från de politiker som alltså varit med om att montera ner försvaret. Ta Reinfeldt som exempel. Så sent som för ett år sedan sa han på fullast allvar att det inte finns något som motiverar ett territoriellt täckande försvar. Helt otroligt. Men för någon dag sedan öppnar här samma Reinfeldt för ökade resurser. Lena Melin på Aftonbladet sa att så låter det Verkligen inte för knappt två månader sedan. Jan Björklund, som varit ute förmodligen mest av alla i den här frågan, erkänner att det behövs ett doktrinsskifte och satsningar i miljardklassen. Men varför har hans parti, Folkpartiet, under åtta år då bara medverkat till ett försämrat försvar? Björklund ångrar sig också och menar att det internationella fokuset på försvaret varit fel och att vi citat måste tillbaka till att försvara för Sverige. Slut citat. Folkpartiet är ju internationalister och har alltså lovordat krig i andra länder med svenska soldater. Men jag känner igen konceptet av att vi måste, citat, tillbaka till att försvara Sverige. Var har jag hört det, det är någonstans? Jo, just det. I SDs politik. Känns det igen? Stefan Löfven har visserligen inte suttit i regering, men han har varit med om att lägga budgetförslag som inte lägger en enda extra krona på försvaret. Vilket i realiteten innebär en försämring av försvarsanslagen eftersom vi har inflation och urholkning. Och i precis den andan så säger han egentligen ingenting. Men får de rubriker han vill ha. Vara sig höjda försvarsanslag utlovas. Eller en minskning av de internationella insatserna. Sen kan jag inte låta bli att ta upp Miljöpartiet. Sveriges roligaste parti. Som förutom att ständigt vilja skära ner kraftigt på försvaret, även har andra roliga idéer för sig. Som det klassiska icke-våldsförsvaret som står i deras partiprogram än idag. Eller varför inte deras försvarspolitiska talesperson, Peter Rådberg, som uttalar sig insiktsfullt om Ukraina. Sen vill jag avsluta med att prata om Sveriges fantastiska media. Så vad händer då när media rapporterar om vad politiker tycker? Närmast ingen nämner det faktum att Sveriges i opinionen tredje största parti och enda partiet i Sverige lagt konkreta förslag för att kraftigt rusa upp Sverige. Trots att Sverigedemokraterna är det enda parti som förespråkar att föra den politik som alla andra nu låtsas föra, är det ingen i media som är speciellt intresserad. Jag kommer låta denna mailkorrespondens mellan en kollega på vårt riksdagskansli, och den största dagstidningen i Sverige symboliserar vad jag menar. Detta mejl skickades från oss till DN idag. Och jag citerar. Jag förstår inte hur du kan låta bli att nämna att SD redan från försvarsberedningens start har krävt utökade försvarsanslag. Vi har i alla våra budgetförslag lagt mer pengar på försvaret än någon annan. Och svaret vi fick av DN lyder bland annat. Citat, ingen vill göra upp med SD, därför nämner jag inte er. Slutsitat. Och vi svarar enligt följande, och jag kunde inte sagt det bättre själv, så därför kommer jag citera nästan allt som han skriver. Citat, tack för svar. Jag kan dock inte se att det resonemanget håller. Rimligen skriver man ju en sådan här artikel för att allmänheten ska få korrekt information om hur läget i försvarsberedningen ser ut och vem som har drivit vilken linje i försvarspolitiken. Och lite senare. Uppriktigt sagt så var det förmodligen mer ansträngning för dig att besvara mitt inledande brev än vad det hade varit att bara göra det tillägget i artikeln. Det är inte utan att man ställer sig frågan när det i så fall ur journalistkårens synvinkel är relevant att skriva om Sverigedemokraterna alls. Förutom förstås när det råkar röra sig om någon skandal. Om svensk massmedias roll ska vara att tillhandahålla saklig information så att den enskilde medborgaren ska kunna fatta korrekta och väl underbyggda politiska beslut, så vore det i så fall ett grundkrav att det är heltäckande information om de politiska alternativen som ges. Och inte enbart sådant som enskilda journalister på mer eller mindre lösa grunder anser det vara lämpligt att medborgarna får veta." Slutsitat. Reinfeldt var snäll nog att själv sammanfatta det har jag sagt den här videon i en partiledardebatt i januari förra året. Ta en titt! Låt mig säga det har ju senare i dagar framstått som att i princip alla av riksdagens nu står för en kraftig militär upprustning. Jag vill bara påpeka att det är bra när så att säga, det som sägs i media och framförs också hänger ihop med vad man föreslår här i riksdagen. Det skapar trovärdighet hos väljarna. Det ska förvåna kanske alla att det alltså inte finns några stora anslagsökningsförslag från några andra partier än från Sverigedemokraterna.